Välkommen tillbaka till en ny video på kanalen. Och i dagens video så har vi inte en riktigt en raid skulle jag ändå kalla det. Det är mer som en, vad ska man säga, en liten ändraföljning in till en liten minibas. Men det fanns inte så mycket där. Jag skulle kunna nå 5 likes för denna, inom 24 timmar på denna video skulle jag väldigt uppskattat. Det kommer komma en till factions med en lite större raid, hoppas jag man kan hitta någon snart. Typ av det, i övermorgon, övermorgon. Men vi går in i videon och hoppas ni gillar det, så hörs vi i nästa video. Vi är här med Elias, vi hittar cancerbas här. Här och vi ska helt enkelt gå in i deras bas typ. Så de hade ett ställe vart man kunde sägga. Eller inte sägga, och säga ändå pröla in. Okej, så här är någon har redan typ segat in, tror jag. Ja, det har de. För de failade så det var vatten där, typ. Okej, jag tänker hoppa ner här. Ska vi se vad det finns här. Det finns några boxar med regions, typ. Men de, jag vet inte vad det är något, om det är något i dem. Men... det kan inte finnas någonting här. Lite glas. Daily. Nej. Oj, jag kommer in på den. Dock är de här reader, man kan ändå inte öppna dem. Vänta, vi kan fireballa. Ej, vänta, kom Elias. Vänta, jag ställer mig. Ställ inte i mig. Ja. Jag vet inte om det gick, men. Men ja, jag tänker springa och leta efter lite raids nu, så vi hörs strax. Titta så många raids nu. Jag sprang runt lite som vi stod där. Alltså jag sprang inte jättelång tid, men lite stund. Jag kan inte riktigt hitta något utan det lilla vad som är ändå förra in i. Nu har det bladbar av, så jag tänker gå in vis på den, så här ser strax. Thank you.
Jag är lite snart. Kolla. Det är 3 minuter kvar. Jag tänker gå till shoppen och köpa en... vet du det? En jampus, försöka hoppa upp där. Inte för att det går, det är typ omöjligt, seriöst. Helt omöjligt. Men jag tänker bara prova. En jump boost 2. Flashback. Okej, okay. Får se. Text. Så. Nej, det går inte. Nej, det går inte. Okej, okay, inte så mycket tid kvar. Vi har fightas. 10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Nej! Vem fick den? Nej, inte jag i alla fall. Okej. Okay. Ja, vi tar Kitty och så springer vi ner nu. Kom igen. Vi kan klara det här. Okej, men det var allt för den här episoden. Hoppas ni gillar den. Det var inte så himla bra episod, men nästa episod har vi lite mer om raid. Den här raiden var ju var ingen raid, men den var helt failad. Så, ja. Vi hörs och ses i nästa video. Hej då!